Det är B. Nej, det är B. Bomban är där på B. Nej, men de kommer planta på B. Du skrämmer livet ur mig. Det är bara en klock. Wow. Oh, don't talk orange, please. This is so annoying. Don't start, please. Thank you. Allvar, ni mosar han. Haja! Om inte åker mig, alltså. Fitt. Okej, Det är short. Ja, tre short menar jag. Laying down smoke. Han fick i alla fall två av dem. Yeah, dude. I can handle this fucking wood. Och det är inte snällt att säga också. Det är inte snällt att säga så. Orange goes sudden. Det är inte snällt att säga också. Oh no.
I don't know any info, sorry. More down. Robot. This was moving. Get hands lost.